Flera av författaren Martina Hags, 58, böcker har blivit film och då har det också tillhört till det vanliga att hon också har gjort huvudrollen i filmatiseringen. Just nu håller även hennes två romaner, Det är något som inte stämmer och Livet går så fort på att bli film men istället har Martina Hags ställt sig bakom kameran och gör regidebut. Jag har skrivit så många böcker som jag sen har gjort filmmanus på och så har jag mer eller mindre tvångsroll besatt mig själv i huvudrollen men nu så kände jag att jag vill inte spela huvudrollen för den handlar om en separation och när jag skrev, det är något som inte stämmer, så skilde jag mig också. Och då är det så många som har sagt att, den här boken handlar om dig och din skilsmässa, men nej det gör den inte och då, om jag skulle sett Amig själv i huvudrollen som kommer det där tillbaka, jag vill ha lite distans, berättar Hag i Nyhetsmorgon. Författaren berättar också att hon nyligen jobbat med filmen Dag för dag, där Felix Herngren, 55, var regissör och att hon inspirerats av honom. Och plötsligt dyker han upp på länk i Nyhetsmorgon-studion från en båt i Turkiet, va? Nej men gud, säger en chockad Martina Hag. Herngren berättar att han blir stolt och rörd över att författaren ser upp till honom. Jag känner själv hur jag fuskar mig fram i jobbet och trixar och vet inte vad jag gör, så det är väldigt glad att något jag har gjort har fastnat hos Martina, säger han.